weird shock. Oh, you were shocked then. My God. Gud, vad stor är den duva? Jag tror det. Jesus. Har du flugit? Nej. Vad kallar du bort för? Jag vill inte att jag ska bli rädd. My God, vad tjock den är. Kan du titta på dig? Ja. Nej men gud! Vill du klippa det? Nej. Men vad söt den är. Den bara sitter där. Fan vad tjock den är. Mm. My God. Vad är det du lagar? Naanbröd. Oh just det, du hade bakat också. Fy fan. Gå åt. Oj. Så kan det vara ont.